Hej, idag så står vi här med Ali och vi tänkte fråga Ali, vad tycker du vi ska förändra här i Hjällboområdet? Ja du kan börja med att flytta ut lite invandrare från Hjällbo. Som sagt, det är ju för mycket invandrare på en och samma plats och när det händer så här så tror de att det är okej att göra fel eller begå brott eller något annat, eftersom i det landet de har bott i kanske inte de har brytt sig om dessa kriminella saker de gör. Att man tar svenskar och invandrare så att man kan samarbeta så att det blir ett svenskt samhälle, utan inte bara att jag kommer från Bosnien och han kommer från Albanien och han kommer, så att man inte bråkar och sånt. Ja, du behöver mer svenskar som sagt. Om man ser inte hur en svensk beter sig här i Hjällbo. För det finns ju knappt svenskar om man säger så. Det kanske finns 10% om jag ska dra ut mer på det. Men som sagt, behövs mer svenskar. Okej, okay. Tack för ditt intervju. Varsågod.